learningphrases.com. Prihlás sa na odber môjho kanála YouTube. Vyliezť na strom. Att klättra i ett träd. Att klättra i ett träd. Att klättra i ett träd. Správať sa ako dospelý. Att agera som en vuxen. Att agera som en vuxen. Att agera som en vuxen. Hovoriť jazykom. Att tala ett språk. Att tala ett språk. Att tala ett språk. Potopiť čln. Att sjunka en båt. Att sjunka en båt. Att sjunka en båt. Zaspať. Att somna. Att somna. Att somna. Zostavit vládu. Att bilda en regering. Att bilda en regering. Att bilda en regering. Stráviť jedlo. Att smälta mat. Att smälta mat. Att smälta mat. Vyprážať vajíčko. Att steka ett ägg. Att steka ett ägg. Att steka ett ägg. Vziat si taxík. Att ta en taxi. Att ta en taxi. Att ta en taxi. Užiť si okamih. Att njuta av ögonblicket. Att njuta av ögonblicket. Att njuta av ögonblicket. Darovať krv.
att donera blod. Att donera blod. Att donera blod. Predpovedať budúcnosť. Att spå framtiden. Att spå framtiden. Att spå framtiden. Zložiť skúšku. Att klara ett prov. Att klara ett prov. Att klara ett prov. Dirigovať orchester. Att dirigera en orkester. Att dirigera en orkester. Att dirigera en orkester. Chopiť sa príležitosti. Att ta tillfället i akt. Att ta tillfället i akt. Att ta tillfället i akt. Ignorovat správu. Att ignorera ett meddelande. Att ignorera ett meddelande. Att ignorera ett meddelande. Zabehnúť maratón. Att springa ett maraton. Att springa ett maraton. Att springa ett maraton. Dvíha činky. Att lyfta vikter. Att lyfta vikter. Att lyfta vikter. Udržiavať v tajnosti. Att hålla en hemlighet. Att hålla en hemlighet. Att hålla en hemlighet. Nikomu neublížiť. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Zložiť papierové lietadlo. Att vika ett pappersflygplan. Att vika ett pappersflygplan. Att vika ett pappersflygplan.
ako niekoho povzbudiť k zdravému stravovaniu. Hur man kan uppmuntra någon att äta hälsosamt. Hur man kan uppmuntra någon att äta hälsosamt. Hur man kan uppmuntra någon att äta hälsosamt. Potriasi rukami. Att skaka hand. Att skaka hand. Att skaka hand. Niekoho zbyť. Att slå någon. Att slå någon. Att slå någon. Identifikovať podozrivého. Att identifiera den misstänkta. Att identifiera den misstänkta. Att identifiera den misstänkta. Privítať niekoho. Att välkomna någon. Att välkomna någon. Att välkomna någon. Obdivovat niekoho. Att beundra någon. Att beundra någon. Att beundra någon. Niečo zničiť. Att förstöra något. Att förstöra något. Att förstöra något. Ustupit na bok. Att gå åt sidan. Att gå åt sidan. Att gå åt sidan. Vyučovať nemčinu. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Odolať pokušeniu. Att motstå frestelser. Att motstå frestelser. Att motstå frestelser. Čeliť určitým ťažkostiam. Att möta vissa svårigheter. Att möta vissa svårigheter.
Att möta vissa svårigheter. Vyhnúť sa problémom. Att undvika problem. Att undvika problem. Att undvika problem. Nosiť okuliare. Att bära glasögon. Att bära glasögon. Att bära glasögon. Prežiť zemetrasenie. Att överleva en jordbävning. Att överleva en jordbävning. Att överleva en jordbävning. Poponahľadsa. Att skynda på. Att skynda på. Att skynda på. Vrátiť sa domov. Att återvända hem. Att återvända hem. Att återvända hem. Zbláznica. Att bli galen. Att bli galen. Att bli galen. Patrit do skupiny. Att tillhöra en grupp. Att tillhöra en grupp. Att tillhöra en grupp. Predpovedať počasie. Att förutsäga vädret. Att förutsäga vädret. Att förutsäga vädret. Objednať si pizzu. Att beställa en pizza. Att beställa en pizza. Att beställa en pizza. Zdieľať izbu. Att dela ett rum. Att dela ett rum. Att dela ett rum. Chrániť svedka. Att skydda ett vittne. Att skydda ett vittne. Att skydda ett vittne.
Zatlieskať niekomu. Att applådera någon. Att applådera någon. Att applådera någon. Vybrať možnosť. Att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ. Vycestovať do zahraničia. Att resa utomlands. Att resa utomlands. Att resa utomlands. Zvýšiť úsilie. Att multiplicera ansträngningar. Att multiplicera ansträngningar. Att multiplicera ansträngningar. Ohlásiť nový produkt. Att tillkännage en ny produkt. Att tillkännage en ny produkt. Att tillkännage en ny produkt. Odis preč. Att gå iväg. Att gå iväg. Att gå iväg. Veriť v Boha. Att tro på Gud. Att tro på Gud. Att tro på Gud. Niekoho rozladiť. Att uppröra någon. Att uppröra någon. Att uppröra någon. Vlastniť auto. Att äga en bil. Att äga en bil. Att äga en bil. Vyhodiť peniaze. Att slösa bort pengar. Att slösa bort pengar. Att slösa bort pengar. Zavrieť dvere. Att stänga dörren. Att stänga dörren. Att stänga
dörren. Priznať si chybu. Att erkänna ett misstag. Att erkänna ett misstag. Att erkänna ett misstag. Žiť v Berlíne. Att bo i Berlin. Att bo i Berlin. Att bo i Berlin. Kopírovať súbor. Att kopiera en fil. Att kopiera en fil. Att kopiera en fil. Niekomu pomôcť. Att hjälpa någon. Att hjälpa någon. Att hjälpa någon. Nevyhovie testu. Att missa ett test. Att missa ett test. Att missa ett test. Znášať riziko. Att ta en risk. Att ta en risk. Att ta en risk. Poboskať žabu. Att kyssa en groda. Att kyssa en groda. Att kyssa en groda. Odpustit niekomu. Att förlåta någon. Att förlåta någon. Att förlåta någon. Zúčastnica stretnutia. Att delta i ett möte. Att delta i ett möte. Att delta i ett möte. Vyriešiť problém. Att lösa problemet. Att lösa problemet. Att lösa problemet. Vysvetliť vtip. Att förklara ett skämt. Att förklara ett skämt.
Att förklara ett skämt. Závidieť niekomu niečo. Att avundas någon för något. Att avundas någon för något. Att avundas någon för något. Vzdelávať sa. Att utbilda sig själv. Att utbilda sig själv. Att utbilda sig själv. Vylúčiť niekoho zo skupiny. Att utesluta någon från en grupp. Att utesluta någon från en grupp. Att utesluta någon från en grupp. Zistiť pravdu. Att upptäcka sanningen. Att upptäcka sanningen. Att upptäcka sanningen. Namaljovať autoporträt. Att måla ett självporträtt. Att måla ett självporträtt. Att måla ett självporträtt. Jazdit na bicykli. Att cykla. Att cykla. Att cykla. Udržiavať rovnováhu. Att upprätthålla en balans. Att upprätthålla en balans. Att upprätthålla en balans. Vyhláskovať slovo. Att stava ett ord. Att stava ett ord. Att stava ett ord. Vzdať sa násilia. Att avstå från våld. Att avstå från våld. Att avstå från våld. Tešiť sa na. Att se framåt. Att se framåt. Att se framåt. Nice, odpoved na otázku. Att hitta svar på frågan. Att hitta svar
på frågan. Att hitta svar på frågan. Uzavrieť zmluvu. Att ingå i ett kontrakt. Att ingå i ett kontrakt. Att ingå i ett kontrakt. Riadiť krajinu. Att styra ett land. Att styra ett land. Att styra ett land. Očakávať najhoršie. Att förvänta sig det värsta. Att förvänta sig det värsta. Att förvänta sig det värsta. Pozerať film. Att se en film. Att se en film. Att se en film. Smrdieť. Att lukta illa. Att lukta illa. Att lukta illa. Pribrať. Att gå upp i vikt. Att gå upp i vikt. Att gå upp i vikt. Hambitsa. Att skämmas. Att skämmas. Att skämmas. Opisa človeka. Att beskriva en person. Att beskriva en person. Att beskriva en person. Zachrániť život. Att rädda ett liv. Att rädda ett liv. Att rädda ett liv. Odvolať prezidenta. Att anklaga en president. Att anklaga en president. Att anklaga en president. Kričať meno. Att skrika ett namn. Att skrika ett namn.
Att skrika ett namn. Zapnúť počítač. Att slå på datorn. Att slå på datorn. Att slå på datorn. Obliec sa ako princezna. Att klä sig som en prinsessa. Att klä sig som en prinsessa. Att klä sig som en prinsessa. Schvalit kandidata. Att stödja en kandidat. Att stödja en kandidat. Att stödja en kandidat. Spievať pieseň. Att sjunga en sång. Att sjunga en sång. Att sjunga en sång. Umožniť niekomu niečo urobiť. Att låta någon göra något. Att låta någon göra något. Att låta någon göra något. Zarobit peniaze. Att tjäna pengar. Att tjäna pengar. Att tjäna pengar. Niekoho napodobňovať. Att imitera någon. Att imitera någon. Att imitera någon. Variť rýžu. Att laga ris. Att laga ris. Att laga ris. Požičať peniaze. Att låna ut pengar. Att låna ut pengar. Att låna ut pengar. Vyhlásiť vojnu. Att förklara krig. Att förklara krig. Att förklara krig. Niekoho uraziť. Att förolämpa någon.
att förolämpa någon. Att förolämpa någon. Podporovať rodičov. Att stödja föräldrar. Att stödja föräldrar. Att stödja föräldrar. Dokončiť úlohu za 7 dní. Att slutföra en uppgift på 7 dagar. Att slutföra en uppgift på 7 dagar. Att slutföra en uppgift på 7 dagar. Hrať podľa pravidel. Att spela efter reglerna. Att spela efter reglerna. Att spela efter reglerna. Prihlásiť sa na odber YouTube kanála. Att prenumerera på en YouTube-kanal. Att prenumerera på en YouTube-kanal. Att prenumerera på en YouTube-kanal. Dodržiavať zákony. Att lyda lagen. Att lyda lagen. Att lyda lagen. Vytlačiť knihu. Att skriva ut en bok. Att skriva ut en bok. Att skriva ut en bok. Predať výrobok. Att sälja en produkt. Att sälja en produkt. Att sälja en produkt. Porušiť zákon. Att bryta mot lagen. Att bryta mot lagen. Att bryta mot lagen. Niekoho zradiť. Att förråda någon. Att förråda någon. Att förråda någon. Nasledovať svoje srdce. Att följa ditt hjärta. Att följa ditt hjärta. Att följa ditt hjärta.
Stad Myland. Att kosta en förmögenhet. Att kosta en förmögenhet. Att kosta en förmögenhet. Zomrieť mladý. Att dö ung. Att dö ung. Att dö ung. Dosiahnuť cieľ. Att uppnå ett mål. Att uppnå ett mål. Att uppnå ett mål. Vyzdobiť si izbu. Att dekorera ditt rum. Att dekorera ditt rum. Att dekorera ditt rum. Niekoho hladkať. Att smeka någon. Att smeka någon. Att smeka någon. Dať radu. Att ge ett råd. Att ge ett råd. Att ge ett råd. Pozvať niekoho na party. Att bjuda in någon till en fest. Att bjuda in någon till en fest. Att bjuda in någon till en fest. Osedlať konia. Att sadla en häst. Att sadla en häst. Att sadla en häst. Obsahovať lepok. Att innehålla gluten. Att innehålla gluten. Att innehålla gluten. Priznať sa v spáchaní trestného činu. Att erkänna ett brott. Att erkänna ett brott. Att erkänna ett brott. Niekoho ponížiť. Att förödmjuka någon. Att förödmjuka någon.
förödmjuka någon. Vyprázdniť pohár. Att tömma ett glas. Att tömma ett glas. Att tömma ett glas. Dotknúť sa jej kože. Att röra vid hennes hud. Att röra vid hennes hud. Att röra vid hennes hud. Dohodnúť stretnutie. Att ordna ett möte. Att ordna ett möte. Att ordna ett möte. Ukradnúť diamant. Att stjäla en diamant. Att stjäla en diamant. Att stjäla en diamant. Pozdraviť nového suseda. Att hälsa på en ny granne. Att hälsa på en ny granne. Att hälsa på en ny granne. Účtovať poplatok. Att ta ut en avgift. Att ta ut en avgift. Att ta ut en avgift. Zatknúť zločinca. Att gripa en brottsling. Att gripa en brottsling. Att gripa en brottsling. Ponáhľať sa s úsudkom. Att rusa till dem. Att rusa till dem. Att rusa till dem. Správať sa ako dieťa. Att agera som ett barn. Att agera som ett barn. Att agera som ett barn. Poskytnúť stimul. Att ge ett incitament. Att ge ett incitament. Att ge ett incitament. Rozmýšľať nad niečím. Att tänka på något. Att tänka på något. Att tänka på något.
polievať rastliny. Att vattna växter. Att vattna växter. Att vattna växter. Pridať trochu cukru. För att tillsätta lite socker. För att tillsätta lite socker. För att tillsätta lite socker. Pomýliť si niekoho s niekým iným. Att förvirra någon med någon annan. Att förvirra någon med någon annan. Att förvirra någon med någon annan. Zostat nažive. Att hålla sig vid liv. Att hålla sig vid liv. Att hålla sig vid liv. Pozastavit hudbu. Att pausa musiken. Att pausa musiken. Att pausa musiken. Prenies súbor. Att överföra en fil. Att överföra en fil. Att överföra en fil. Trpie depresio. Att lida av depression. Att lida av depression. Att lida av depression. Prisljubit pomoc. Att lova att hjälpa. Att lova att hjälpa. Att lova att hjälpa. Rozdelit koláč na kúsky. Att dela en kaka i bitar. Att dela en kaka i bitar. Att dela en kaka i bitar. Založit spoločnosť. Att grunda ett företag. Att grunda ett företag. Att grunda ett företag. Zbierat známky. Att samla frimärken.
Att samla frimärken. Att samla frimärken. Pokleknuć. Att knäböja. Att knäböja. Att knäböja. Pristupić k psovi. Att närma sig en hund. Att närma sig en hund. Att närma sig en hund. Ożenica. Att gifta sig med en kvinna. Att gifta sig med en kvinna. Att gifta sig med en kvinna. Otworzyć okno. Att öppna fönstret. Att öppna fönstret. Att öppna fönstret. Upputać pozorność. Att få uppmärksamhet. Att få uppmärksamhet. Att få uppmärksamhet. Získat Nobelovu cenu. Att få Nobelpriset. Att få Nobelpriset. Att få Nobelpriset. Preložiť dokument. Att översätta ett dokument. Att översätta ett dokument. Att översätta ett dokument. Učiť sa celú noc. Att studera hela natten. Att studera hela natten. Att studera hela natten. Skonfiskovat niečo. Att konfiskera något. Att konfiskera något. Att konfiskera något. Nosit zbrań. Att bära en pistol. Att bära en pistol. Att bära en pistol. Upokojiť region. Att pacificera
en region. Att pacificera en region. Att pacificera en region. Odhadnúť vek osoby. Att gissa en persons ålder. Att gissa en persons ålder. Att gissa en persons ålder. Nikdy sa nevzdávať. Att aldrig ge upp. Att aldrig ge upp. Att aldrig ge upp. Riadiť spoločnosť. Att leda ett företag. Att leda ett företag. Att leda ett företag. Ponúknuť šálku kávy. Att erbjuda en kopp kaffe. Att erbjuda en kopp kaffe. Att erbjuda en kopp kaffe. Učiť sa nemecky. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Kupit knihu. Att köpa en bok. Att köpa en bok. Att köpa en bok. Naplanovat svadbu. Att planera ett bröllop. Att planera ett bröllop. Att planera ett bröllop. Zabudnúť heslo. Att glömma lösenordet. Att glömma lösenordet. Att glömma lösenordet. Zajistiť nelegálne strelné zbranie. Att beslagta olagliga skjutvapen. Att beslagta olagliga skjutvapen. Att beslagta olagliga skjutvapen. Stať sa prelomovým momentom. Att vara en vändpunkt.
Att vara en vändpunkt. Att vara en vändpunkt. Kriccia do microfono. Att skrika in i mikrofonen. Att skrika in i mikrofonen. Att skrika in i mikrofonen. Chaufförovat auto. Att köra en bil. Att köra en bil. Att köra en bil. Oslobodit rukojemnika. Att befria en gisslan. Att befria en gisslan. Att befria en gisslan. Vihrat volbi. Att vinna valet. Att vinna valet. Att vinna valet. Poskytnuť pôžičku. Att bevilja ett lån. Att bevilja ett lån. Att bevilja ett lån. Počíta do 10. Att räkna till 10. Att räkna till 10. Att räkna till 10. Nastupi do lietadla. Att gå ombord ett plan. Att gå ombord ett plan. Att gå ombord ett plan. Dobre voniať. Att lukta gott. Att lukta gott. Att lukta gott. Používa telefon. Att använda en telefon. Att använda en telefon. Att använda en telefon. Skončiť prvý. Att vara klar först. Att vara klar först. Att vara klar först. Presťahovať sa do Paríža. Att flytta till Paris. Att flytta till Paris. Att flytta till Paris.
Chytiť motýľa. Att fånga en fjäril. Att fånga en fjäril. Att fånga en fjäril. Niekoho hrísť. Att bita någon. Att bita någon. Att bita någon. Nenechávať nikoho za sebou. Att inte lämna någon bakom. Att inte lämna någon bakom. Att inte lämna någon bakom. Zautočiť na niekoho. Att attackera någon. Att attackera någon. Att attackera någon. Závisieť na niečom. Att vara beroende av någon. Att vara beroende av någon. Att vara beroende av någon. Inspirovať ostatných. Att inspirera andra. Att inspirera andra. Att inspirera andra. Nič nevedieť. Att inte veta någonting. Att inte veta någonting. Att inte veta någonting. Dohodnúť sa s niekým. Att komma överens med någon. Att komma överens med någon. Att komma överens med någon. Položiť otázku. Att ställa en fråga. Att ställa en fråga. Att ställa en fråga. Zalúbiť sa. Att bli kär. Att bli kär. Att bli kär. Získať vedomosti. Att förvärva kunskap. Att förvärva kunskap. Att förvärva kunskap. Piť čaj.
att dricka te. Att dricka te. Att dricka te. Vytiahnuť zástrčku. Att dra ut kontakten. Att dra ut kontakten. Att dra ut kontakten. Vytvoriť súbor. Att skapa en fil. Att skapa en fil. Att skapa en fil. Dováža tovar z inej krajiny. Att importera varor från ett annat land. Att importera varor från ett annat land. Att importera varor från ett annat land. Osloviť publikum. Att adressera en publik. Att adressera en publik. Att adressera en publik. Prehľadať súbor. Att söka en fil. Att söka en fil. Att söka en fil. Niečo ospravedlniť. Att rättfärdiga något. Att rättfärdiga något. Att rättfärdiga något. Prosiť o milosť. Att be om nåd. Att be om nåd. Att be om nåd. Vyškoliť zamestnanca. Att utbilda en anställd. Att utbilda en anställd. Att utbilda en anställd. Rozhodnúť sa niečo urobiť. Att bestämma sig för att göra något. Att bestämma sig för att göra något. Att bestämma sig för att göra något. Letieť na mesiac. Att flyga till månen. Att flyga till
till månen. Att flyga till månen. Uspokojiť potreby zákazníkov. Att tillgodose ett kundbehov. Att tillgodose ett kundbehov. Att tillgodose ett kundbehov. Venčiť psa. Att gå ut med hunden. Att gå ut med hunden. Att gå ut med hunden. Žiadať o zamestnanie. Att söka ett jobb. Att söka ett jobb. Att söka ett jobb. Stratiť kontrolu. Att förlora kontrollen. Att förlora kontrollen. Att förlora kontrollen. Ísť za cieľom. Att sträva efter ett mål. Att sträva efter ett mål. Att sträva efter ett mål. Zabiť muchu. Att döda en fluga. Att döda en fluga. Att döda en fluga. Močať. Att vara tyst. Att vara tyst. Att vara tyst. Stať sa právnikom. Att bli advokat. Att bli advokat. Att bli advokat. Ignorovať následky. Att ignorera konsekvenser. Att ignorera konsekvenser. Att ignorera konsekvenser. Opraviť auto. Att reparera en bil. Att reparera en bil. Att reparera en bil. B
Prijať pozvanie. Att acceptera en inbjudan. Att acceptera en inbjudan. Att acceptera en inbjudan. Respektovať iné náboženstvá. Att respektera andra religioner. Att respektera andra religioner. Att respektera andra religioner. Variť vajcia. Att koka ägg. Att koka ägg. Att koka ägg. Ostrihať si nehty. Att klippa naglarna. Att klippa naglarna. Att klippa naglarna. Vilupit banku. Att råna en bank. Att råna en bank. Att råna en bank. Meskat. Att vara sen. Att vara sen. Att vara sen. Vládnuť svetu. Att styra världen. Att styra världen. Att styra världen. Naskenovať pas. Att skanna ditt pass. Att skanna ditt pass. Att skanna ditt pass. Vyplňať formulár. Att fylla i ett formulär. Att fylla i ett formulär. Att fylla i ett formulär. Sprevádzať niekoho na letisko. Att följa med någon till flygplatsen. Att följa med någon till flygplatsen. Att följa med någon till flygplatsen.
Schovať sa v lese. Att gömma sig i skogen. Att gömma sig i skogen. Att gömma sig i skogen. Predstaviť si mierový svet. Att föreställa sig en fredlig värld. Att föreställa sig en fredlig värld. Att föreställa sig en fredlig värld. Stiahnuť ponuku. Att dra tillbaka ett erbjudande. Att dra tillbaka ett erbjudande. Att dra tillbaka ett erbjudande. Znečistiť ovzdušie. Att förorena luften. Att förorena luften. Att förorena luften. Plakať ako dieťa. Att gråta som ett barn. Att gråta som ett barn. Att gråta som ett barn. Objaviť sa v televízii. Att visas på TV. Att visas på TV. Att visas på TV. Stretnúť sa osobne. Att träffas personligen. Att träffas personligen. Att träffas personligen. Tancovať s niekým. Att dansa med någon. Att dansa med någon. Att dansa med någon. Zjesť jablko. Att äta ett äpple. Att äta ett äpple. Att äta ett äpple. Zmenit svet. Att förändra världen. Att förändra världen. Att förändra världen. Zabuchnú dvere. Att smälla i dörren. Att smälla i dörren.
att smälla i dörren. Sušiť bielizeň. Att torka tvätten. Att torka tvätten. Att torka tvätten. Odstrániť súbor alebo priečinok. Att radera en fil eller mapp. Att radera en fil eller mapp. Att radera en fil eller mapp. Klamať. Att ljuga. Att ljuga. Att ljuga. Spolupracovať s políciou. Att samarbeta med polisen. Att samarbeta med polisen. Att samarbeta med polisen. Dosiahnuť cieľ. Att nå målet. Att nå målet. Att nå målet. Vybrať možnosť. Att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ. Hádať sa s učiteľom. Att argumentera med läraren. Att argumentera med läraren. Att argumentera med läraren. Chodiť na hodiny klavíra. Att ta pianolektioner. Att ta pianolektioner. Att ta pianolektioner. Riadiť tým. Att leda ett team. Att leda ett team. Att leda ett team. Utláčať ľudí. Att förtrycka människor. Att förtrycka människor. Att förtrycka människor. Ospravedlniť sa niekomu za niečo. Att be om ursäkt till någon för något. Att be om ursäkt till någon för något.
att be om ursäkt till någon för något. Mať bolesť hlavy. Att ha huvudvärk. Att ha huvudvärk. Att ha huvudvärk. Poslať správu. Att skicka ett meddelande. Att skicka ett meddelande. Att skicka ett meddelande. Prestať fajčiť. Att sluta röka. Att sluta röka. Att sluta röka. Zomrieť na koronavírus. Att dö av coronaviruset. Att dö av coronaviruset. Att dö av coronaviruset. Držať sa za ruky. Att hålla händer. Att hålla händer. Att hålla händer. Prejsť cez cestu. Att korsa vägen. Att korsa vägen. Att korsa vägen. Spôsobiť problémy. Att orsaka problem. Att orsaka problem. Att orsaka problem. Hlasovať. Att rösta. Att rösta. Att rösta. Hovoriť o niečom. Att prata om något. Att prata om något. Att prata om något. Vyčistiť kúpeľňu. Att städa badrummet. Att städa badrummet. Att städa badrummet. Prečítať si list.
Att läsa ett brev. Att läsa ett brev. Att läsa ett brev. Zväčšiť fotografiu. Att förstora ett foto. Att förstora ett foto. Att förstora ett foto. Začať chápať. Att börja förstå. Att börja förstå. Att börja förstå. Urobiť niekomu láskavosť. Att göra någon en tjänst. Att göra någon en tjänst. Att göra någon en tjänst. Čistiť zuby. Att borsta tänder. Att borsta tänder. Att borsta tänder. Vyhnať zlých duchov. Att förvisa dåligt humör. Att förvisa dåligt humör. Att förvisa dåligt humör. Splnit sljup. Att uppfylla ett löfte. Att uppfylla ett löfte. Att uppfylla ett löfte. Rozumieť mentalite. Att förstå mentaliteten. Att förstå mentaliteten. Att förstå mentaliteten. Prediskutovať tému. Att diskutera ett ämne. Att diskutera ett ämne. Att diskutera ett ämne. Pracovať v továrni. Att arbeta på en fabrik. Att arbeta på en fabrik. Att arbeta på en fabrik. Vyzvať niekoho. Att utmana någon. Att utmana någon. Att utmana någon. Färbiť si vlasy. Att färga håret.
Att färga håret. Att färga håret. Zapalit sviečku. Att tända ett ljus. Att tända ett ljus. Att tända ett ljus. Zmerať krvný tlak. Att mäta blodtrycket. Att mäta blodtrycket. Att mäta blodtrycket. Zorganizovať projekt. Att organisera ett projekt. Att organisera ett projekt. Att organisera ett projekt. Postavit most. Att bygga en bro. Att bygga en bro. Att bygga en bro. Odpovedat na otázku. Att svara på en fråga. Att svara på en fråga. Att svara på en fråga. Bojovat za spravodlivosť. Att kämpa för rättvisa. Att kämpa för rättvisa. Att kämpa för rättvisa. Oslavit narodeniny. Att fira en födelsedag. Att fira en födelsedag. Att fira en födelsedag. Napisat e-mail. Att skriva ett e-postmeddelande. Att skriva ett e-postmeddelande. Att skriva ett e-postmeddelande. Zaklopat na dvere. Att knacka på dörren. Att knacka på dörren. Att knacka på dörren. Stupi do politickej strany. Att gå med i ett politiskt parti.
att gå med i ett politiskt parti. Att gå med i ett politiskt parti. Vyjadriť svoj názor o niečom. Att uttrycka en åsikt om något. Att uttrycka en åsikt om något. Att uttrycka en åsikt om något. Nikomu neublížiť. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Denne cvičiť. Att träna dagligen. Att träna dagligen. Att träna dagligen. Znižiť nezamestnanosť. Att minska arbetslösheten. Att minska arbetslösheten. Att minska arbetslösheten. Dvoverovať priateľovi. Att lita på en vän. Att lita på en vän. Att lita på en vän. Zavolat sanitku. Att ringa en ambulans. Att ringa en ambulans. Att ringa en ambulans. Stjärnut pjäsen. Att ladda ner en låt. Att ladda ner en låt. Att ladda ner en låt. Dosta druhú šancu. Att få en andra chans. Att få en andra chans. Att få en andra chans. Dojť kravu. Att mjölka en ko. Att mjölka en ko. Att mjölka en ko. Postrádať niekoho. Att sakna någon. Att sakna någon. Att sakna någon. Uznať vinu.
Att erkänna sig skyldig. Att erkänna sig skyldig. Att erkänna sig skyldig. Opakovať vetu. Att upprepa meningen. Att upprepa meningen. Att upprepa meningen. Túžiť po niekom. Att åtrå någon. Att åtrå någon. Att åtrå någon. Vypočítať ziskovú maržu. För att beräkna vinstmarginalen. För att beräkna vinstmarginalen. För att beräkna vinstmarginalen. Spoznávať svet. Att utforska världen. Att utforska världen. Att utforska världen. Nakresliť obrázok. Att rita en bild. Att rita en bild. Att rita en bild. Hodiť kameňom. Att kasta en sten. Att kasta en sten. Att kasta en sten. Objať kamaráta. Att krama en vän. Att krama en vän. Att krama en vän. Dať si pauzu. Att ta en paus. Att ta en paus. Att ta en paus. Presvedčiť niekoho, aby niečo urobil. Att övertyga någon att göra något. Att övertyga någon att göra något. Att övertyga någon att göra något. Rozhodnúť sa. Att bestämma sig. Att bestämma sig. Att bestämma sig. Zamietnúť žiadosť.
Att neka en begäran. Att neka en begäran. Att neka en begäran. Prinútiť niekoho, aby niečo urobil. Att tvinga någon att göra något. Att tvinga någon att göra något. Att tvinga någon att göra något. Pozorne počúvať. Att lyssna noga. Att lyssna noga. Att lyssna noga. Krmiť zviera. Att mata ett djur. Att mata ett djur. Att mata ett djur. Niekoho pochovať. Att begrava någon. Att begrava någon. Att begrava någon. Vykopať dieru v zemi. Att gräva ett hål i marken. Att gräva ett hål i marken. Att gräva ett hål i marken. Prestavať mesto. Att bygga om staden. Att bygga om staden. Att bygga om staden. Budovať dôveru. Att bygga självförtroende. Att bygga självförtroende. Att bygga självförtroende. Vykonať prieskum. Att genomföra en undersökning. Att genomföra en undersökning. Att genomföra en undersökning. Modlit sa k Bohu. Att be till Gud. Att be till Gud. Att be till Gud. learningphrases.com Prihlás sa na odber môjho kanála YouTube.